Vad ska vi göra nu? Titta på Röde. Ska de skjuta? Vad ska de skjuta för något? Skapar. Ska de det? Precis som i spelet. Ser du de där prickarna där nere? Ser du de ska köra runt? Det ser ut som stora puckar. Ser du det? Kommer från Brynäs närmast. Välkommen till Brynäs, Tommy Brynäs!
Vi börjar med målvakterna. En som kom in i fjol från Österrike, gör alltså sin andra säsong. Nummer 29, Jürgen Pinkel. Och målvakten som gör sin fjärde säsong, och som vanligt, nummer 37, Kristoffer. Då går vi på backarna. Börjar vi med nummer 2, som gör sin tredje säsong här, Sebastian Ström. I tredje säsongen gör också nummer 3, Mattias Sjöberg. Tredje säsongen, nummer 4, Stefan Ekert. Sedan har vi ett nytt namn. Han heter lika med lagkapten. Nummer 6, Daniel Lindenvall. Och sin fjärde säsong. Jag ska säga Daniel gör sin sjätte säsong totalt i Malmö. Sin fjärde säsong, nummer 7, Mats Böcker. Han gör sin andra säsong, nummer 8, Mattias Bosseland. Till de första nya spelarna, nys från Färjestad, nummer 15, Dominik Grönberg. Kommer nummer 27, Baptiste Amar. Också en spelare önskar mer än lycka till denna säsongen. Hoppas att jag slipper den här besvärliga skadan.